John Dahlbeck. Det är helt sjukt mycket folk här. Och det är sånt härligt drag. Man blir såhär, så härligt. Och jag tänkte så fort John har gått av scenen så tar vi lite kort snack med honom. Kolla hur det egentligen är att stå där uppe. Och här kommer han, John! Hej! Hej, My! Vad tänker du? Jag såg att det var hur många som helst som sjöng med och de står hela publiken bara wow. Vad tänker man då? Nej, det är bara jätteroligt. Det är svårt att ta in så här efter en minut. Jag kommer ligga ikväll och skratta högt. Men hur är det att få vara i Sverige och spela? Jätteskönt, jag tar taxi hem nu. Men du åker hem nu? Nej. Nej. Var ska du göra nu? Nu ska vi kolla på resten och sen ska vi köra efterfesten ikväll på Operaterrassen. Härligt, men det var så kul nu. Kul att träffa dig. Ska göra det, samma. Tack. Hej.